Ja, vi har ett jättebra ledningssystem för kvalitet och miljö. Och ett bra team och vi är engagerade och vi stöttar varandra. Belero är ett hälsoföretag som främjar friskvård och att vi ska må bra i företaget. Och vi gör mycket hälsoresor. Vi har varit bland annat på Siljan runt och Stafettvasan. Vi sitter ju mycket in-house-konsulter, så vi sitter lite spridda. Så vi gör gärna studieresor tillsammans så att vi får utvecklas tillsammans, vår kompetens, och även då träffas eftersom vi sitter så spridda. Tycker du Belero är spännande, så välkommen med din ansökan. Vi expanderar hela tiden. Det skulle vara jätteroligt. Ja.